Mauro. Hej Mauro. Idag ska vi se om du verkligen är så att du vill ha en husky. Eller om det finns andra hundraser som kanske passar bättre. Husken har ganska mycket päls. Som, ja, det ska ju släppa någon gång. Komma loss. Och det gör den. Det tror jag vi ger upp, men det är ju en del från en hund. Det är bara att tacka och ta emot. Hej då för idag.